Jag heter Maria Furunmo och jag är HR-direktör på ett mjukvaruspelutvecklingsbolag som heter NetEnt. Och jag har varit chef i 17 år. Stor del av vår företagskultur handlar ju om att vara snabba men smarta. Vi har faktiskt uppfunnit ett nytt engelskt ord som är speed smart. Det är ett NetEnt-ord verkligen. Och för att det ska gå fort så är det viktigt att det är mycket transparens och öppenhet i vår ledarstil. Gemensamma mål och visioner, det är ju inget unikt för något företag. Men vi kan inte jobba så mycket med liksom processer och rutiner och regler och policies, utan för att vi ska kunna leverera till våra kunder och ligga före marknaderna. Vi pratar hela tiden om att vi driver marknaden framför oss. Och det genomsyrar alltid ledarskapet. Cheferna är ju avgörande. De är viktigast. Alla ledarna måste ha företagskulturen i sig. Så vi har ju varit otroligt noggranna i den här screeningprocessen av chefer. Både när vi rekryterar externt och när vi har lyft upp internt. Så ingen blir chef utan att gå igenom en så kallad, vi kallar det för en kulturintervju och ett möte med mig där vi pratar just om ledarskap. Så det är som ett nålsöga för att bli chef på bolaget. Vi pratar om självdrivande medarbetare. Så vi har tagit också ett litet steg längre. För oss räcker det inte med självgående medarbetare utan vi vill ha självdrivande medarbetare. Och det måste man ju ha chefer som stöttar och främjar och skapar liksom bra förutsättningar för att kunna vara en självdrivande medarbetare.